year's Indy 500 champion, only the second Swede to make it to the winner's circle, Marcus Ericsson. Ja, måndag Skandinavia. Vad kul att se så många här. Vi är här alltså på, av den anledningen av att vi har en stjärna vid namn Marcus Ericsson som har vunnit alltså det mest prestigefyllda, det största race-eventet som går att vinna, nämligen Indy 500. Och jag tycker att medan ni ser på talen så tar vi också upp Marcus och ska vi snacka då om honom. En applåd för Marcus Ericsson. Välkommen. Tack så mycket. Hur känns det att ta över mål och ställa mig med din trofé som du plockar hem med mig? Ja, det känns fantastiskt. Först och främst att vinna det här racet är liksom... Det är fortfarande så realistiskt och overkligt. Men att få ta med sig den här ikoniska, unika pokalen, trofén hem till Sverige och visa upp den för Sverige med mitt ansikte på den är ju helt sjukt. Så jättekul och kul att se så mycket människor här också. Det printade ansikten och bilar här. Är på framsidan. Var det en slump att du fick framsidan? Nej, men jag sa att det sätter mig på ett bra ställe här, så jag kan synas. Nej, men det är som sagt, alla ansikten från 1911 när det kördes första gången är på pokalen. Den är nästan lika gammal själva pokalen. Jag tror den blev gjord 1935, så den har funnits nästan 100 år. Och just att den kommer hit till Sverige är något väldigt unikt. Det är blott fjärde gången den är utanför USAs gränser, så... jättestort att vi har den här och kul att folk kan få chansen att se den. Fantastiskt. Som sagt, du har 200 varv, det är 80 mil. Stämmer det? Jajamän. Jag har hört det här i mark, så jag skulle kolla ut. 80,5 mil har vi kört i typ 400 blås. Hur påverkar det kroppen innan man får ta tag i den här? Ja, nej, men det är en väldigt speciell tävling Indy 500. Det är en tävling som pågår i en hel månad. Man kallar det month of May, så man börjar ju med träningar, sen är det race på den här innerslingan, sen är det mer träningar, tester, kvalhelg, så det är ju så mycket som händer innan du kommer dit till själva race-dagen. Så bara det är ju liksom att man blir helt blown away. Sen själva racet, kör i snitt 350-340 km i timmen, enorma G-krafter, koncentrationen måste ju vara knivskarp hela tiden för att i de hastigheterna minsta lilla misstag betyder att du kraschar ut, så det är en otrolig påfrestning både för kroppen och för skallen. Och jag vet att du jobbar med egna träningscoacher och sådär. För att orka med det här, vad redan nu när det är off-season, man tänker att du har semester, men har du det egentligen också? Nej, alltså det är alltid ett arbete på den fysiska sidan. Sen är den här off-seasonen blir lite mer hektisk än andra år av... Av olika anledningar, bra anledningar, jag har ju lite att göra med den här. Men, nej, men det gäller, vi måste ju träna som vilken atlet som helst. Att man måste vara vältränad, vara redo till att köra och resa. Vi har ju sådär G-krafter, men även ingen servostyrning på våra bilar. Så det är tungstyrt, så det är en väldig påfrestning när man kör våra race. När du sitter där och kommer in på 198 varvet, känner du aldrig att tankarna liksom smiter iväg någon? Ja, men det var ju otroligt svårt på Indy 500 när det blev den här rödflaggen, när racet blev avbrutet och sitta där och tänka att jag är två varv ifrån att vinna världens största tävling. Den mentala utmaningen jag hade då var ju, det blir inte så mycket svårare än så tror jag i sportens värld, men då gällde det ju bara att stänga ut det där, vara kvar i bubblan och lägga upp en plan för de här sista två varven. Därför gör vi det. Du fick mig att skrika om i så fall i alla fall, det kan jag garantera. Du, framåt då, du var ju också nära på att gå hela vägen i totalen. Är det största målet för nästa säsong eller för ut? Ja, men först och främst vill jag försvara den här titeln på Indy 500. Det är ju det största där borta är just Indy 500 och målet är att försvara den. Få mitt ansikte på fler ställen än bara där den är nu. Och sen såklart så är det vinnarmästerskapet. Jag var ju nära vinnare i år, ledde det länge men tappade lite på slutet. Så det är fortfarande... lite besviken över det, men har använt att det är en tändvätska så man är ännu mer laddad och redo för nästa år. Mycket snack om pokalen, vi var inne på det tidigare, ni kanske ser på handen också. Det här är ju det amerikanskaste som finns, att de får vinna ringar. Det är väl också har känt, för det här är ju faktiskt inte din. Så det där är... Nej men exakt, man får en rätt så mäktig ring också, så det är många grejer som ingår, mycket traditioner och som sagt, amerikanerna gillar ju att slå på stort, så
Som sagt, pokalen, det finns inte mycket större än det här pokalmässigt. Och sen ringen inte så dålig den heller. Går du inte på Ica med den här? Ja, inte direkt. Du, Marcus, jag ska lämna över dig till någon fotbollerska nu här som ska få ställa några frågor. Yes. Sen kommer jag upp igen och så tackar vi och sen ska det signas autografer. Jättebra. En stor applåd för Marcus Eriksson. Och så tar jag till dig.